Hojing Chong Kan. Det här kan vara det mest opassande fordonet vi har kört på den här banan. En kinesisk jättestor elbil. MPV, ja. Maxus. Den här bilen kommer inte välta internet, den har aldrig gjort det. Nej. Nej, varför kör vi den då? Ja, det får du svara på, tror jag. Känn på det här. Känns fan bättre än S-klass. Exakt vad jag skulle sagt. Otroligt snäll. Den här skulle man ju sätta i händerna på vem som helst utan att vara direkt orolig. Den här är den snällaste bilen vi har kört här. Ja, det känns faktiskt så. Oj, vad den spinner röst. Ja, den är framhjulsdriven. Det är väl konstigt tycker jag. Hur många bilar tror du de sålde av den här i Kina i fjol? 3 miljoner. 1752 eller sådär. 1700 i Kina? Ja! Men den är inte dålig. Nej. Men det är ändå 500 000. Det är 500 000, så den är för dyr. Kan man fälla upp den här så man slipper dig? Går ju att sitta här som vuxen. Ja, men vem fan vill sitta där? Det här skulle vilken fotbollsfamiljs mamma som helst kunna åka omkring i. Hojing Chong Kan. Kinesiska betyder välkommen till Förnuft och känsla med Peder Karlsson och Alrik Söderlind. och Vadå och? Maxus. Ja, och Maxus. Vi står inte bara, ni förstår, det här är en av mina bättre dagar i livet. Vi står inte bara framför en elbil utan vi står framför en kinesisk elbil. Ja. Med jättedålig räckvidd. Ja, den går 26 mil enligt VLTP. Ja. Så det är inte mycket. Nej. Den har långsam laddning. Ja. Men den är ganska dyr också faktiskt. Och varför kör vi den här bilen då? Alltså den här bilen kommer inte välta internet, den har aldrig gjort det. Nej. Nej, varför kör vi den då? Ja, det får du svara på, tror jag. För det kan inte jag svara på. Nej, för kinesiska bilar kommer alltså komma en masse på svensk marknad. Det här är inte high-end Kina-bilarna. Det kommer komma så här dyra, fina upmarket också, men det kommer komma mycket kinesiska bilar. Ja. Så är det. Därför måste vi liksom känna av vad har de erbjuda idag. Ja, det måste vi göra. Ja. Det här är konsumentupplysning 101. Vi gör allt för er, även om vi inte tycker det är så jävla roligt. Den har Nu tycker ju Alrik det här är roligt. Den har 2 uspar. Ja. Den är eldriven om man tycker det är en USP. Ja. Och sen så har den plats för 7. Ja. Och det är inte alla bilar som har det. Nej, ganska många i och för sig. Ja, ganska många. Ja, men inte men så inte många. alla. Om man vill ha en eldriven sån. Om man liksom snöt in på en eldriven. Då är det antingen en Tesla Model X. Ja. Eller så har vi en... Vad har vi mer? Jag har ingen koll på elbilar. Jag håller mig undan. Ja, i alla fall. Men det här är ju halva priset mot en Model... Vad kostar den? 500 000 kostar den. 499 000. 499 000. Ja. 500, 400, 499 000. 499 900 kronor. Okej. Den är stor och fin och den ser ganska trevlig ut inuti. Ja. Så att den är inte helt värdelös. Nej, 4,80 lång. Och det är en bummer för mig vad den väger. 18,85. Det är ingenting för en sån här stor elbil. Nej, det är det inte. Vad är den gjord av då? Plåt och... Ja, men alltså om den väger så lite, menar jag. Jag vet inte. Är det bara plast och smäck? Den har inte så stor batteri. Och de här Maxus. Oj, nu drog det igång någon... Maxus är ju då en del av SAIC som är en av Kinas största statliga biltillverkare. Och de köpte alla de här märkena från England. Och den här är egentligen en del från engelska arvet det här. Och de bygger egentligen mest transportbilar. Okej. De äger också Rover och så vidare, MG. Superintressant allt det här. MG kommer också till Sverige alldeles strax. Kul. Ja. Vill du titta på lyfta på någon huv och sådana där saker eller? Ja. Den andra elbilen som man kan ha och köpa om man vill ha 7-sitsare i Mercedes EQV kostar också 1 miljon. Så att det här är halva priset om man vill ha en 7-sitsig elbil. Det här ser ju inte ut som en el... Det ser ut som tre vanliga bilbatterier sitter bredvid varandra. Ja, den här bilen bygger ju inte på en elbilsplattform. Tänk på att Kina är... Och jag ser vägen där nere. Ja, man gör ju det. Ja. Tänk på att Kina är en av de där. största bilmarknaden och det här är en kines och elbilarna boomar där. Hur många bilar tror du de sålde av den här i Kina i fjol? Av just den här? Japp. 3 miljoner. 1752 eller sådär. 1700 i Kina? Ja! Åh jävlar. Så det är en storsäljare. Ja, verkligen. Så, varsågod. Ska vi se, här sitter då... Oj, vilken rolig grej. Så får man ta loss den där. Oj, nu har den frusit lite grann för det är kallt ute. Alltså jag tror inte på det här att ha laddluckan i fronten. Jag gillar inte riktigt det. Det känns som att den här kommer frysa fast och sådär.
Och inte fastna och kolla nu, sådär. Ja, det där gillar inte jag. Ja. SAIC motor, kinesiskt privatägt, eller statligt ägt förstås. Vet du att alla guider i Kina är statligt anställda? Så att de ska säga rätt saker när de guidar utlänningar. Det är jävla land egentligen. Det är väldigt Jag har varit i konstigt. Kina. Ja, jag med. Inte mitt favoritland. Nej, det är intressant som tusan. Ja. Men alltså när man fäller fram de här, då har man ett riktigt bra bagageutrymme. Här kan du få plats så mycket hundar. Här kan jag köpa ett par hundar till faktiskt. Absolut. Ja, vad är det här då? Är det första hjälpen på sig eller? Det är nog för laddsladsgrejer. Men vi måste provsitta de här. Wow! De har tänkt på alltihopa. Och se det här, vilken lösning. Ja, jättekul. Känns bra. Vi ska provsitta baksätet också. Ja, måste vi det göra. vore kul. Kolla här, Väldigt snyggt. Hörru. ett bord. Där kan du se. Men man sitter väl, du ser ut som en liten pojke bakom här. Du sitter så lågt. Ser du det? Kan man fälla upp den här så man slipper dig? Jag slipper mig inte, men alltså det går ju att sitta här som vuxen. Men vem inte, fan vill sitta där? nej, man sitter bättre på sitt Här sätt. sitter man alldeles utmärkt och det finns en display här med knappar på. Du sitter på golvet ska jag säga. Alltså hur mycket plats har du ovanför här? Väldigt mycket. Jättemycket. Man kunde Man kan ha en jättehög hatt på sig. Ja, man kunde Om man har fes så är det här den bilen man ska ha. Man kunde höjt Är du en det man där. som väldigt sällan tar av dig din fes, Ja, köp en Maxus från SAIC Motors. Men den går alltså att sitta ändå vuxna längst bak och det är inte så Vad är det många här av då? de här Den här ska man inte ta av skjutsitsen kanske? som man... Nej, gör inte det. Ja, men det ser ut som någonting man skulle vilja ta av. Det får går tvångs- att ha takräcke på, de säger 100 kilo. Och det går att ha släp 400 kilo bak. Det är förnuftigt. 400 kilo, det väger väl vilken släpvagn som helst. Ja, men du kan åka till skroten med lite grejer. Ja. Ja, nej, men Det är ganska snyggt så här. ja. Den finns bara med den här utrustningen. Så det är allt eller ingenting. Så den är Har den väldigt sålt någon i välutrustad. Sverige? Absolut. Har du gjort det? De har sålt flera stycken. Har de gjort det? Ja. Jävlar. Och vet du vad de har? Vi skulle intervjua någon av de jävlarna som har köpt den. Vet du vad de har? De har krockkuddar här i alla rutor hela vägen bak. Som standard. Och jag kollade upp det. Porsche Taycan, de ska ha 4,5 tror jag för sist. Ja, det är dåligt. För krockkudde i baksätet. Ja, men säkerhetsgrejer får inte vara tillbehör. Nej. När ska biltillverkarna lära sig det? Jag förstår inte det. Men det är ett jävla lätt sätt att suga ut stålar från folk. Ja. För att det är så här, ja, vill du att barnen ska vara trygga också? Ja, men då måste du lägga till 4 500. Vem säger nej då? De har nej, det går inte. de kan slå huvudet. Ingen Jag kan slå fara. huvudet, ja. Ja, men den här har ju all utrustning som standard. Den har jättemånga... Mugghållare! Och mugghållare här bak, 2 stycken. Men jävla vilket kort sånt här. Det här var konstigt. Sådär ja. Men här, man kan inte dricka och stödja sig samtidigt. Man får välja antingen dricka eller stötta. Ja, men det brukar man göra på de flesta, inte så? Ja, men den här var extra kort, det Den var ser du väl? hög. Ja, men den är ju kort. Kort ja. Ja. Mm. Ja, men den har alla säkerhetssystem som man kan tänka sig behöva. Interiören, vad säger du om den? Men den är inte dålig. Den Nej. ser väl ut som vilken bil som helst. Det går att designa bilar överallt i hela världen ja. och de ser ganska generiska ut. Ja. Det här är en riktig växel... Det ser ut som Väljare? allting inte får plats riktigt. Ser du hela det där ordet? För jag Nej, ser det bara gör ett jag B. Man kan göra sådär. Jaha! Men den har inte navigation. Och Men det är ingen som använder navigation i bilarna längre. För varför är telefonens navigator bättre än på alla moderna svindyra bilar? det är jättekonstigt. Jävligt underligt. Men om du vill ha in Apple CarPlay i den här bilen, Ja. då måste du använda sladden. Ja. För den kan inte kopplas upp. Men jag hatar att det blir klart, så det gör ingenting. Ja, fast om du vill ha navigationen måste du göra det. Jaha. Eller hur? Ja, Så att den känns inte riktigt så här svenskanpassad 100-väg. Men trådlös laddning. Jajamän. Där man ser telefonen. Ja, absolut. Det är ett plus för mig. Väldigt konstig mugghållare här, det gillar jag inte riktigt. Men det är en mugghållare i alla fall. Den ser rymlig ut. Ja, men den ser fyrkantig ut. Ja. Eller avlång, eller vad heter det? Vad heter den här Rektangulär. formen? Rektangulär. Ja, bra. Ja. Ja. Men instrumenteringen är helt okej, tycker jag. Ja. Man kan hålla på och fippla med olika lägen här och se olika saker. Det kan vi visa sen. Men vem fan har ett cigguttag idag, seriöst? Röker kineser mycket? De brukar göra det. Gör de det? Ja, de har gjort det i alla fall. Ja. Det här är ju inte varje dag man ser i en ny bil. En sån här rackare. Nej, det är en vintage. Det är en raritet. Klassisk Har de sak. CD-skiva också, eller Nej, kassett? det har de inte. Nej, okej. Ja, men den är inte state of the art, men det funkar. Men det är helt okej. Det är inte varken bättre eller sämre än mycket av det andra. Nej, Nej. och jättemycket säkerhetssystem som sagt. Ja, det är bra. Och så ser man hur långt den kommer. Over Men speed warning. det som är jobbigt med den här bilen om man ska åka långt, det är att man har inte någon koppling på navigationen och kör så mycket batteri som finns kvar.
Nej. Alltså, så att det får man liksom hålla koll på själv. Jaha. Så att man får inte hjälp. Den säger inte att det är 33 mil kvar? Eller? Jo, det säger den här, men den är inte kopplad till navigationen. Nej. Så den gör ingen uträkning. Du ska stanna där. Man får liksom hålla koll på det själv. Ja. Men jag tycker vi åker. Vad är inte det där start och stopp, At? Varför har man start och stopp på en elbil? Automatisk parkerings... Titta, nu viskar regissören att det är en automatisk parkeringsbroms. Så jävla överlägsen han ska vara jämt. Vad är bättre än att tvätta bilen själv med dessa fantastiska grejer? Jo, det är att ge bort dem. Den här Glossbooster, den är alltså bra både på gummi, lister och allt. Är den bra på gummi? Ja! Och man får extra lysten. Den här håller lite längre kortare tid, typ 2 månader. Det här kan man gå på oftare och få upp den här glansen. Det ska lukta gott också. Jag vet inte, det luktar rent faktiskt, det gör det. Men det är ju gott. Tvättmästaren, grejerna, vad är det man kan vinna? Man kan vinna Sonas Extreme Ceramic Gloss Booster. Ja. Vad är den bra för? Ja, men den kan man liksom kicka igång i lacken lite snabbt så här fint. Den funkar på krom och grejer, plast, det är lugnt. Det är bara att köra Sen på. har vi även Ceramic Spray Coating. Ja, den lägger man på efter alltså man har tvättat in ordentligt. Det ger ett jättebra skydd i upp till 7 månader. 7 månader? Det är nästan så att jag skulle kunna använda den här. För det är ungefär så långt länge mellan du har. mina tvättar. Ja, nu får jag mycket grejer här. Vad ska man göra för att få allt det här då? Jo, man ska då skicka ett mejl till mig, alrik@automotorsport.se och berätta sitt sämsta minne kring biltvätt. Alltså, när gjorde du bort det? Det här är värt 1394 kronor paketet. Och vi har 3 stycken paket. Så det kan löna sig definitivt och mejla till mig. Skicka in när du tog en svamp ifrån marken full av grus och tvättade din flickväns bil så att den var helt förstörd. Till exempel. Och hur var den kvällen sen? Ja, hur var den kvällen sen? Allt det där vill vi veta. Ja. Skicka in till Alrik, vinn kittet, ha ett underbart liv. Allt blir bra. Japp. Nu ska vi ut och köra Maxus. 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 Det är, påminner mig om min favoritfilm Gladiator. Han heter Maximus. Ja, just det. Men det här är inte en bil han skulle välja. Han och jag är väldigt lika. Men den här bilen vet jag inte om den hör hemma i den mixen så att säga. Nej, det har jag faktiskt en fråga till dig. Kör. Som passar egentligen på det där. Hur mycket förutfattade meningar går du in i detta test? Väldigt många. Ja, berätta några stycken. Jag är ju en väldigt fördomsfull människa i största lag så att säga. Jag är fylld av fördomar. Det är liksom din grej. Det är min grej lite grann. Ja. Och en kinesisk elbil. MPV. Ja, elbil. Ja, det är väl en elbil ändå. Ja, absolut. Är inte så att säga mina... Det är inte mina så att säga. De står inte på topp av min lista. Nej, jag förstår det. Varken elbil eller kinesisk eller MPV så att säga. Men med det sagt. Men vilka fördomar liksom, vad betyder att den skulle vara värdelös bara. Okay. Det är ju inte mer komplicerat än så. Nej. Känns välbyggd ändå. Det känns ärlig den här bilen. Ja. Genomärlig tycker jag. Det känns inget fel. Det här skulle vilken fotbollsfamiljs mamma som helst kunna åka omkring i. Skulle du kunna köpa en bil? Jag hade en liten fördom där att det skulle vara en kvinna. Hörde ja, det hörde jag. Du fortsätter på det spåret. Ja, men jag tänker nog fortsätta med det så att säga. Tills någon... Kan vi inte killa de här då? Maxus, om man nu släppte sina fördomar. Maximus. Jo, men då får du väl vara en sån som kan släppa sina fördomar då. Jag kan ju uppenbarligen inte det. Men du är ju bättre på det. Ja, jag är lite bättre på det. Ja, men åk den här du då. Och det ligger en Tesla bakom oss. Undrar om han skrattar åt oss nu. Eller om han bara, wow, det är nya Maxusen. Maximus. Vad heter märket? Q-Star. I Uniq 5 heter modellen. Ja. Max... Ja. Märket Q-Star. Det är väl en Mac? Det är en Mac. Ja, okej. Skitsamma. Ja, mer frågor där. Kan du köpa en bil som tillverkar i Kina, undrar Jonas B? Ja, absolut. Det kan du göra.
Ja, det skulle jag nog kunna göra. Men inte en bil som är tillverkad av ett kinesiskt företag? Som är Nej, men alltså, jag har ingen förkärlek till Kina som land i största allmänhet. Jag har varit i Kina och det var inte mitt favoritland överlag. Kinesiska produkter har en efterklang av någonting dåligt. Nu är ju typ Volvo kinesiskt. Exakt. Men nu är inte jag så jävla impad av Volvo heller. Där en hel del av dem. Jag är inte så impad av Volvo heller, ärligt talat. Snart byggs ju allting i Kina. Ja, snart byggs väl allting i Kina. Alltså jag tror man får... Ja, och så här är det. Man kan inte säga att kinesiska saker är dåligt. Nej. De bygger efter den spec som de blir tillsagda att bygga efter. Ja. Det är inte landets fel. Utan absolut. vill du ha ett rostfritt stål från Kina så kan du få ett som är rostfritt och du kan få ett som rostar. Exakt. Det är liksom upp till beställaren. Ja, det är management, ja. Ja, exakt. Så man kan inte säga att Kina är sämre än något annat land. Nej. Utan det är bara det att de kan tillverka saker billigt och då är det skräp. Men det betyder inte att de inte kan tillverka bra saker. De kan tillverka alldeles utmärkta saker i Kina. Ja, absolut. Så det är så. Jag kan tala om för dig, den har 4, den har 5, den har 6 mugghållare. 2, 3, 4, 5, 6, ja. Ja, och det är alldeles utmärkt betyg. Fast jag är inte helt överens med den här främre. Jag tycker den ser lite konstig ut, men skit i det. Skulle du känna dig förnedrad om den här stod på din garageuppfart, undrar Rudolf H? Det är väldigt mycket frågor om hur jag skulle må av den här bilen. Jag skulle känna att jag hade givit upp lite då. Faktiskt. Då skulle jag känna att nu har jag släppt allt. Nu har jag givit upp. Nu är det dunkvin och sån här efterrätt med päronhalvor i burk och after eight på. Och, nej. Hur säker är den? Och det vet vi inte riktigt, men kinesiska NCAP har testat den vanliga versionen och enligt den kinesiska NCAP så fick den då 5 stjärnor, men det är inte samma sak exakt. Så vi vet inte hur pass säker den är. Men den är kanske inte så usel som många kinesiska bilar har varit tidigare i alla fall. I min gissning. Känns den som ett plagiat eller undrar Mikael B? Plagiat på vad? Nej, alltså den känns som en klassisk MPV. De har försvunnit från marknaden. Ja, det känns som vilken bil som helst. Den känns inte dålig. Nej. Det här sägs det också till dig här. Den har ju plats för hundarna. Den har en bra byggkänsla. Du slipper vara medlem i Tesla-klubbens Tesla Fan-klubben helt enkelt. Och den är billig att äga. Så du kan spara pengar på att ha den. Känns det här som att egentligen skulle du kunna använda ditt förnuft? Jag bara, ja men fan också. Ja men fan också! Nej, men den går, dels så går den väldigt kort per laddning. Ja, det gör den. Och dels så långsam att ladda. Exakt. Och de två sakerna kom jag fram till på våran Porsche-tur, att båda de två sakerna hatar jag. Ja, men om du har en som daily commuter och åker runt då räcker 20-25 mil. Men vad fan, jag är inte målgruppen för den här bilen. Det är liksom, jag är väldigt långt ifrån den här bilen. Jag kan inte köpa den här bilen själv. Men skulle jag vara i målgruppen så skulle jag inte tycka att den här var kass. Det största problemet skulle jag säga med den är att den kostar 409 000 och för 450 000 så får man en Volkswagen ID4 enklaste, minsta batteriet. Vilken är det? Det är den stora. Alltså ID4 som vi körde. Ja, men jag frågade dig om ID4 var den stora. Ja, då väljer man ju den. Ja, för den är samma batteristorlek i Folkan och det är 50 000 billigare. Om man inte behöver 7 säten. Exakt. Ja. Så att jag skulle hellre spara och alltså ekonomiskt. Jävlar vad den bromsar när man släpper gas. Jag gillar inte det där. Nej, den här regenereringen, den funkar inte bra. Och sen så när man bromsar med pedalen så blir det inte någon regenerering alls. Och sen är den ganska hård och struttig och den är lite ganska bullrig. Det är alltså ingen komfortbil. Nej. Det ska jag inte säga alls. Men den är inte dålig. Nej. Men det är ändå 1,5 mille. Det är 500 000, så den är för dyr. Den kostar ungefär hälften i Kina. Sen är det massa import och export. Det var någon som sa att det hade blivit skitdyrt att ta in bilar från USA. Eller allt från USA. Några jävla nya tullar och grejer. Det har jag inte koll på, men det tydligen så är det så. Ja, skit i det. Det var en passus. Alltså måste man ha 7 sitsar, då finns det bara den här att köpa om man inte vill lägga 1 miljon och vill ha en el. Om man vill ha en el, lägg till det. Ja, precis. Exakt. Så det finns gott om 7-sitsiga bilar. Ja. Det finns många fina laddhybrider också. Ja, om man inte väljer det. Så att vi behöver inte haka upp oss på det här med el. Nej. Vi måste sluta bedöma bilar utefter el versus bensin. Alltså jag är så trött på det där nu. Vi måste bara bedöma bilen.
Ja, absolut. Men vissa saker kommer med i det här elbilssvängen. Att den har faktiskt 20 000 mils batterigaranti. 8 år. Det är långt. Det är bra. Och vad innebär en batterigaranti? Att den garanterar att man kommer att ha minst 70% av batteriets effekt kvar. Okej. Så att det är bra. Och den har 5 års nybilsgaranti, så det är bra. Så den har bra garantier. Det känns lite slapp. Men den känns men ändå helt okej. Alltså helt okej att åka Det är i. mest styrningen skulle jag säga som är lite... Den är ju så här amerikansk, lättstyrd. Ja. Alltså, känn på det här. Känns fan bättre än S-klass. Exakt vad jag skulle sagt. Ja, men alltså det är pinsamt. Exakt. Det är inte ett bra betyg för Maxus, det är ett dåligt betyg för Merca. Det här känns bättre än på S-klassen. Ja. Och det är ta mig fan Den katastrofalt. känns alltså mer välbyggd eller inte... Fy fan vad dåligt. Alltså, bra materialval kan man kanske inte ska säga, men alltså, den är ganska plastig. Men Ja, den det är välbyggd. plastigt, men det är ändå Alltså, så här lite känns stumt. rejält. Ja, jag håller med. Och man kan ställa in alla de här interiörfärgerna lika mycket nästan som Mercan med 8 olika färger och grejer och ha sig. Så man kan hålla på och sådär om man vill. Regenereringen är inte speciellt bra för den kommer lite sent. Ibland så man får släppa upp gasen och så kommer den efter 2 sekunder och sådär, så att det känns konstigt. 177 hästar. Fan, den som ligger där i baksätet. Är det min jacka? Ja. Kanske kan... Jag når den inte. Du får svänga till höger en gång så kommer den farande. Du ordnar det nu. Nu. Så, nu. Där kom den. Där kom den. Där kom den. Så, vad bra. Har du... Oj, vad den spinner loss. Ja, den där framhjulsdriven, det är väldigt konstigt tycker jag. Det passar sig inte på de här elbilarna för de har så mycket tork direkt så att det liksom blir spinn. Den här bilen kan man ju köra fort med och liksom inte ens anstränga sig. Nej. Oj, vad det spinner. Jag tycker inte att det passar sig med framhjulsdrift som sagt. En Kia Niro är också så här för framhjulsdriven. Jag skulle vilja jävlar, tillstå att det här kan vara det mest opassande fordonet vi har kört på den här banan. En kinesisk jättestor elbil. MPV, ja. Något mer? Oj. Det är så att Dodge Ramen passar bättre här på Absolut. Banan. Men känner du hur den liksom ligger den beter fint? sig helt okej. Vad fint den ligger på vägen. Den har ju massa batterier naturligtvis lågt så att den känns trygg och den kränger inte alls. Jag var lite rädd Fan, jag blev illamående. Jag var lite rädd att den skulle... Ska jag köra min jävla varvtid direkt? Ja, jag ska köra ett varv till. Ska vi se. Jag ska ta av den här Kan vi få av antispinn? Jag känner att den accelererar härligt. Här kan man hålla fullt länge. Ja, men gör inte och så, det. alltså, styrningen är ju den är så analog den här bilen på något sätt. Gammaldags. På ett väldigt så här, trevligt vis. Jag tycker det faktiskt. Den känns väldigt, väldigt förutsägbar. Och här kan man verkligen ligga på gränsen på vad greppet ger. Och så accelererar den fint. Oj. Och extremt lätt Det är körd. bra varvtid här. Extremt lätt körd. Ja, stanna nu då. Nu stannar vi. Jag tror inte den här bilen har varit närheten av att göra det här som vi har gjort nu. Köra på bana. Varvtid på bana. Jag tror kanske vi är först med den. Det betyder, vet du vad det betyder? Att när den här dagen är slut kommer vi ha världsrekord. På Max Ioniq 5 på USB-ring. Ja. Oj. Och jag tror aldrig kommer slås någon gång världsrekord. Nej, det här är ett världsrekord som kommer hålla i sig. Det här kan mina barnbarn skryta om. Absolut. Vet du vad min farfar gjorde? Ja, han har fortfarande världsrekordet. Runt Ösvering. Med Maxus. Med Maxus. Jämför med en Toyota Yaris GR. Jag känner mig tryggare i den här. Det är det som är så sjukt. Faktiskt, och det är hur helt mycket jävla långsammare rubbat. går det när det är 177 hästar? Det ska vi snart ta reda på. Ja, vi ska ta reda på. Och man kan liksom ligga precis på den gränsen där det börjar spinna med framhjulet. Ja. Det är oftast ena hjul som spinner förstås då, men det... Så ska det vara. Det här var ju fint. Ja, här är bra. Här kan vi bara njuta av Vi bara resan. njuta av våran härliga elbilssemester. Ja. Seatbelt not fastened står det. Klara, färdiga, kör. Inte någon fruktansvärd. Inte en brutal acceleration. Nej, det var inte som jag fick nackspärr här, men... det ökar tempot lite grann, Ja, för fan. Men alltså, styrningen är... Oj, den är inte så snabb ur kurvorna. Den har inte något vrid i botten konstigt nog fast det är en elbil. Jag håller stumt nu, vet du. Jag håller stumt mer eller mindre hela tiden, ja. Fast det är lite halt. Jag håller faktiskt full gas nästan hela tiden. Ja, det är imponerande. Men den har... Jag håller full gas. Full gas. Ja, det jag hör. Full gas. Det är inte sladdkungen. Full gas. Jag har full gas.
Bra, den bromsar in sött och fint. Ja, den gör det den ska. Full gas. Det var full gas, pang! 53 och 8. Det är ju pinsamt för vissa andra bilar, kan jag tycka. Det var bra. Ja, vad fan, den är nice. Det är inga problem att köra runt i den här jäveln. Den gör det den ska väldigt bra. Vi har fått in en lukt i bilen. Det har vi fått. Vad är det som luktar? Är det däcken eller resten av bilen? Kommer den brinna upp eller vad är det? Det finns ju inget... Jag har ju kört mycket sämre bilar. Ja, jag med. Alltså den gjorde inte bort sig på något vis. Här. Vi har kört bilar som har protesterat hårt mot den här körningen. Som har Verkligen. varit sportigare än så här. Verkligen. Den här gick ju asbra. Det roliga är, vi skulle ryckt handbromsen. Ryckt handbromsen lite mer, så vi gjort det i en böj. Vad tycker vi? Det var så jäkla lättkörd. Det var den lättaste, enklaste, mest följsamma bil vi har kört. Ja, det var det. Helt odramatiskt och faktiskt ganska snabbt. För att vad det här är. Ja, alltså den bara rullade ju på liksom. Det var jävligt odramatiskt och det kändes som ingenting. Det var helt, vem som helst skulle ha kunnat kört exakt lika fort. Ja, eller snabbare. Eller snabbare kanske, ja. Det var inga konstigheter överhuvudtaget. Lättstyrd, lätthanterlig, dundersäker på alla sätt. Ja. Jag tänker ge den här ett förvånansvärt högt betyg. Jag tänker ge en 2,5. 2,5? Ja. Ja, faktiskt. Det var ett högt betyg. Jag har varit glad på banan. Ja. Det var glad. mysigt. Ja. Ja. Det var liksom, det kändes helt okej. Och den är smart liksom. Ja, den är liksom skittråkig. Men den är inte dålig. Nej, den är inte dålig. Förutom att den är laddningen och räckvidden är ju piss. Men annars är det ju liksom en bra bil. Ja. Jag kommer ge den betyget 5. Oj, det var lågt för en elbil för dig. Ja. För den är väldigt förnuftig. Den är väldigt förnuftig, men alltså, jag skulle mycket hellre köpa ID4 faktiskt. Som är billigare, som är modernare, som jag tror att det kommer ha mycket, mycket högre andrahandsvärde. Och som har snabbare laddning. Men gav du inte den typ 10 poäng? Eller ja, jag gav den väldigt högt betyg. Men alltså, jag tror inte, är den här värd hälften bara? Jag tror inte man ska köpa den här på något sätt i världen om man inte behöver de 7 sitsarna. Nej, men vem köper den här som inte behöver 7 sitsar? Exakt, men det kan ju finnas någon som gör det. Ja, men det kommer inte vara någon som köper den. Ja, men jag tycker 5 på förnuft är lite lågt. Jag tycker du får jacka upp det till en 6 åtminstone. 6 poäng? Ja, 6 poäng. Förnuft. Eller 5. Ja, du bestämmer väl för fan vilket poäng du säger. Jag ska inte lägga mig i det. Jag tror andrahandsvärdet kommer inte bli bra, därför blir det bara 5. Nej, andrahandsvärdet kommer nog vara katastrofalt. Man skulle ha haft en navigator som jobbade med räckvidden och sådär. Ja, den inte helt hemma. Så att jag tror att det kommer bli ännu bättre bilar. Men då säger vi 5 och så är vi nöjda där. Ja. Och så går vi vidare med livet. Det gör vi. Ska vi åka och käka lunch eller är du mätt? Eller Nej, jag vill verkligen äta. Ja. Men då stannar vi och äter. Vi säger tack till Maxus. Då äter vi fyras. Och nu höll jag på att göra en sån här ful kinesisk läspning. 4 små lätter. Så får man inte göra. Nej. Vi äter Kinamat. Det gör vi. Ja. Det är bra. Ja, bra. Hej. Hej.